välkomna hit allihopa. Det var trevligt att se att så många kunde komma. Det var kallt ute. Och idag blir då en förmånsträff utan öl och hamburgare. Och så. Men vi har kaffe här ute om det är någon som vill ha. Jag heter Peter Möller. Jag är medlem i Vetenskap och folkbildning. Vi driver en lokalavdelning här i Göteborg. Och vi brukar träffas varje fullmåne på ett eller annat sätt. Och ofta har vi föreläggning. Ofta men inte alltid. Den här gången har vi fått med oss Mats Reimer här. Som är barnläkare, säger jag. Men det finns något finare ord. Pediater. Pediater. Sen flera år tillbaka. Flera decennier tillbaka till och med. 3-4 decennier tillbaka. Numera barnläkare i Mölnlycke i alla fall. Och jag har varit det så länge jag har känt dig, tror jag. Men, och ska prata lite om barn och barns skolgång och förutsättningar för dem. Med diagnoser och så vidare. Om man får för hjälp och inte får för hjälp. Ja, så småningom kommer vi dit. Ja. Ja. Så. Tack så mycket. Kom in. Ja, hallå. Jag hoppas det här med öl och fullmåne att det kan bli öl efteråt i alla fall för de som vill någonstans. Det här är min arbetsplats. Barnmottagningen i Mölnlycke har varit det väldigt länge. Och en väldigt trevlig barnmottagning där vi sysslar ungefär lika mycket med barnens fysiska sjukdomar som med utvecklingsproblem och en hel del barnpsykiatri. Och svenska barn är ju otroligt friska. Så det är ju väldigt sällan som fysiska sjukdomar ger några problem för skolgången. Det är väl någon sällsynt gång någon som har en dåligt inställd diabetes eller epilepsi som inte är fullt behandlad eller så är det så. Men det är väldigt, väldigt sällan som att barn har skolfrånvaro eller underpresterar i skolan för fysiska sjukdomar. Och vi har ju fått bort undernäringen och vi har ju vaccinerat bort väldigt mycket av farliga infektioner och så. Så att de enda två grupper av sjukdomar som det är någon volym på är ju liksom fel i kroppens mest komplicerade system, nervsystemet, immunsystemet. Så i immunsystemet har vi då allergi och astma och eksem och matallergi och autoimmunitet som glutenöverkänslighet och sköldkörtelfunktionsproblem och reumatism och sådär. Och sen på nervsystemet så är det ju väldigt mycket som handlar om inlärning och beteende och alla de sjukdomarna som kallas för psykiatriska. Men jag ska börja en lite annan ända. Jag ska prata lite om personlighet och lite grann om gener och IQ. Och sen komma in på särskolan och vilka barn som får gå där och vilka barn som inte får gå i en särskild skola och kanske borde. Och sen tänker jag sluta prata lite med hur jag tänker som skolläkare när jag träffar barn som inte trivs eller funkar i skolan. Lite med ADHD och lite med autism som är två stora diagnoser men inte faktiskt inte är de vanligaste skälen till att barn inte klarar skolan. Om här sitter några psykologer eller genetiker eller neurovetare i församlingen så får ni gärna efteråt korrigera mig om jag har missförstått. För jag är inte akademiker och jag är inte forskare. Jag är kliniker. Nåväl, hur skiljer sig folk åt? En teori är ju den här med färgteorin som ni möjligen hört om. Den här boken är otroligt storsäljare och den har till och med ingått i specialistläkarutbildningen på några ställen. Men vi satte stopp med det för det här är ju hittepå liksom. Det här med fyra färger och så. En mer underbyggd teori om personlighet är femfaktorteorin, eller Big Five. Där man då menar att man kan koka ner folks personlighetsdrag i fem hyfsat oberoende kluster. Openness är ju tanken att om man är öppensinnad eller rigid. Agreeableness om man är vänlig, generös eller om man är mera ogin. Consensusness ligger kanske mer åt ADHD-hållet om man är väldigt noggrann, pedantisk eller om man är extremt slarvig. Extraversion är ju om man är inåtvänd eller utåtvänd. Och neuroticism handlar ju mer om hur lätt man har till negativa känslor som ångest och nedstämdhet. Och det är ju ofta svårt att komma ihåg de där. Vilka fem var det nu?
Men Ocean blir då den engelska förkortningen, så kan man liksom börja komma ihåg vilka fem det var. Och jag ser det som ett lite som fem reglage på ett mixerbord, där liksom reglagen kan, finns alla kombinationer och det finns ju alla sorters personligheter. Ett begrepp som är viktigt att förstå tycker jag inom medicin och psykologi är det här med nollfördelning och klockkurva, Gausskurva. Och att det medför att det finns ett spektrum av egenskaper. Jag är inte matematiker nog för att förklara för er hur klockkurvans form matematiskt bevisas, men väldigt många egenskaper är normalfördelade. Jag skulle tro att även personlighetsdrag är normalfördelade. I vart fall så är saker som längd, IQ, skostorlek, massor av olika labbvärden. Sen är inte allt normalfördelat. Livslängd till exempel är inte normalfördelat. Det är ju väldigt skevhet mot att man dör när man är äldre, och då dör man av ganska fort på slutet. Förmögenhet är absolut inte normalfördelat, eller hur mycket en bok säljer. Vissa böcker säljer ingenting och några få böcker säljer hur mycket som helst. Så allt är inte normalfördelat. Men jag skulle tro att personlighetsdrag är någorlunda normalfördelat. Och då blir det ju liksom alla egenskaper som tänker man sig som spektrum. Autismspektrum är ett vanligt ord, men man kan väl tänka sig ADHD-spektrum och ett IQ-spektrum förstås, och spektrum för många egenskaper. Och många känner ju igen sig när man pratar om neuropsykiatriska diagnoser, men det betyder ju inte att alla har allting, eller ens att alla har en diagnos, men alla har nog en släng av någonting. Vissa personer är livliga och slarviga och kan säkert själva se sig lite som att man har en släng av ADHD. Eller att man är mera, har ett mindre socialt behov och är mera för system och tänka liksom... frimärkssamlare ligger ju lite åt kanske åt autistiska spektra, tänker jag. Så ett spektrumtänkande tycker jag är väldigt fruktbart, och att alla har en släng av något. Men vad är det då som gör hur man blir? Varför blir man som man blir? Så jag har kokat ner fem beteendegenetiska lagar till svensk översättning. Den första är att alla beteenden som vi har och alla egenskaper vi har som människor är nog i större eller mindre grad ärftligt. Och IQ då, som vi ska prata mer om sen, är ungefär lika ärftligt som kroppslängd. Generna betyder oftast mer för IQ eller för personlighetsdrag än i vilken familj man växer upp. Så att familjen ger ju en språket man pratar, dialekter man pratar, traditioner och vanor. Men påverkar nog inte egentligen begåvningsnivån. Och man vet ju det bland annat i de här tvillingstudierna, att om man enäggstvillingar som växer upp i samma familj eller som adopterats bort i två olika familjer, de blir liksom ungefär lika lika i personlighet och IQ när de är vuxna, oavsett om de växt upp tillsammans eller två olika familjer. Och på motsvarande sätt, två barn som adopteras in i samma familj som är obesläktade, de blir liksom inte mer lika än två slumpvisa främlingar valda på gatan. Så att ur den synpunkten så kan man säga att som förälder spelar det roll vad man gör. Det är klart, det spelar väldigt stor roll om man får ta hand om sina barn och om man har det trevligt eller inte. Men barn föds inte som en liten lerklump som man ska forma till något, utan de föds liksom som en gråsten, och så ska man ändra på dem så får man nog hacka ganska ordentligt. Och jag tror ju att de flesta föräldrar är helt okej föräldrar, att föräldrar är mer som C-vitamin. Man klarar sig inte utan, men lägsta nivån, okej-nivån, är ganska lågt satt. Alltså. Barn blir som de blir ändå. Och de flesta av oss som har då mer än ett barn såg ju ganska tidigt att de var ju olika väldigt tidigt, från början egentligen. Och att man behandlar de olika syskonen, det är ju för att de behöver olika saker av en. Nåväl. Gener och familj förklarar en del, men så är det ju slumpen då.
Och ja, om din mamma fick en infektion under graviditeten som påverkar fostret, slumpvisa saker under förlossningen, vilka infektioner du fick när du var liten, om du har fått en skallskada. Det finns ju massor av saker som är slump. Och det gör ju att enäggstvillingar blir ju inte helt lika. De är väldigt lika. När man träffar två enäggstvillingar som är väldigt olika, då brukar jag tänka att den ena har varit utsatt för någon skada. Annars så borde de vara tämligen lika, både till utseende och personlighet och intelligens. En lite kul bisak är ju då att enäggsflickor är lite mer olika än enäggspojkar. Och det har också med slumpen att göra, eftersom vi män har ju X-kromosombrist. Medan då kvinnor har två X-kromosomer. Och där stängs ju en X-kromosom av, i stort sett. Och det kan man till och med se i vanligt blodprov, blodutstryk. Så kan man rätt så enkelt se om blodet kommer från en man eller kvinna. Därför att om det är en kvinna så kommer de vita blodkropparna, en del av dem kommer ha en kärna där det sticker ut, en liten pinne, en drumstick. Och det är den inaktiverade X-kromosomen som går att se i ett ljusmikroskop. När man tittar på det för enäggstvillingar inte är identiskt? Om DNA hos enäggstvillingar är helt identiskt? Ja, det var ju det i varje fall från början när ägget delade på sig och blev två ägg. Då var det ju identiskt. Men jag skulle tro att det händer några kopieringsfel under vägen. Det är ju mer som att de har en ritning och så bygger man två likadana hus efter samma ritning. De kommer inte bli helt identiska på grund av slumpen. Men tillbaka till män och kvinnor då. Tanken är att X-kromosomen, vilken X-kromosom som stängs av, det är slumpmässigt. Så det innebär att hos den ena flickan så kommer vissa delar i hennes hjärna ha mammans X-kromosom och andra pappans X-kromosom. Och det kommer inte vara identiskt hos tvillingen. Där kommer mönstret mellan mamma och pappa-kromosom se lite annorlunda ut. Och ett väldigt snyggt exempel är de här katterna. Ni kanske har hört det exemplet. En kalikokatt, en trefärgad katt. Och de ska ju alltid vara honor. Därför att om det blir svart eller orange päls, det beror på om han eller mamma eller pappa-kromosom är avstängd. Nu brukar inte djur födas som enäggstvillingar, men om man hade två katter som enäggstvillingar så skulle de inte ha samma mönster ändå. För att göra ännu mer utvikning, om man träffar en sån färgad katt som är hane, är det någon som kan gissa vad hanen har för sjukdom? XXY-Kleinfelter. Ja, precis. Det kan bara bli så om hankatten har en extra X-kromosom, och det blir ju då Klinefelters syndrom, ja. Som ju inte är så himla sällsynt och som vi ofta missar, för de är ju inte så olika, men de dyker ju upp i fertilitetsutredningar ofta. Att de männen får diagnos när de inte blir pappor. Men det kan de bli med lite hjälp. Så tillbaka till spåret då. Om nu det mesta är styrt delvis av gener, då är problemet att det är så väldigt, väldigt många gener och att varje gen för sig då ger en väldigt, väldigt liten påverkan, plus eller minus, på någon viss egenskap. Men nu har man lyckats skapa så jättestora databanker där man liksom har hela DNA-alfabetet plus då har kategoriserat personerna utifrån IQ, längd, vikt, sjukdom, vad man nu är intresserad av. Och då kan man börja göra polygena riskscore, så man kan liksom plocka alla de gener som man vet har någon påverkan. Och så man räknar ut då, hur mycket tror vi att de här summan gör att man har större chans att få en viss sjukdom. Eller större chans att fullgöra en lång utbildning. Polygena riskindex, eller riskscore. Och jag läste för ett par år sedan, att den första forskaren som höll på med sånt här, han hade låtit använda polygena riskscore för att bestämma vilket barn han och hans fru skulle få.
Så de gjorde liksom provrörsbefruktning på ett antal embryon, plockade ut DNA på alla embryon och körde då där körde de polyena riskscore för vanliga sjukdomar som ändå drabbar innan man är jättegammal. Vi vill ha ett friskt barn. Och då plockar man det embryot som hade minst risk för att få diabetes och epilepsi och tidig hjärtsjukdom och vad man nu valde. Så att man är kanske lite på väg mot designerbabys. Men än så länge handlar det om att välja bort. Och sen styr ju också generna vilken miljö som man skapar för sig själv. Gen-miljö-interaktion pratar man om. Och några exempel på det är ju att barn som kanske har lätt för att koka över och bli frustrerade och arga och slåss och bråka. Det är klart att deras genetiska benägenhet att ha trotssyndrom kan ju i värsta fall locka fram negativa reaktioner från omgivningen som sen triggar dem ytterligare. Eller om man är spänningssökande ADHD-person och slår sig ihop med likasinnade så ökar risken att man kommer pröva droger till exempel. Eller om man har medfödda egenskaper som inlärningsproblem eller ADHD så är ju risken större att man inte lyckas så väl i karriären och hamnar i boende i fattigare stadsdelar där då ens barn som ofta har ärvt en svårigheter då kommer gå i skolor som kanske inte är lika bra. Så det finns många sådana här förstärkande effekter där generna påverkar sin miljö. För det är nog mer gener än man har pratat om tidigare. Det här är en förhållandevis ny studie där Amir Sari Aslan, som jag tycker verkar vara en väldigt klok forskare, han kom på att man kan ju titta på hur mycket betyder uppväxt stadsdelen för risken att hamna i kriminalitet. Och det kan man inte ha ett randomiserat experiment att göra, men det han gjorde var att titta på familjer som flyttade mellan en broder växte upp i ett bättre eller sämre område och sen flyttade familjen och så växte nästa bror upp i ett område som hade motsatt social status. Och då påverkar inte det. Så det är det jag menar med en kvasi-experimentell studie. Så de menar på att uppväxt, om man hamnar i kriminalitet eller inte, beror ganska lite på om man växer upp i ett utsatt område. Så tillbaks till mixerbordet. Där jag ju tänker mig att de här fem personlighetsfaktorerna kan ha liksom alla lägen. Och tänker man på det en stund så är liksom ändlägena är sällan bra för någon av de här. Alltså om man är i botten på openness så blir man ju otroligt rigid och misstänksam och vägrar ju ta in några nya perspektiv. Men drar man reglaget i max så blir man ju liksom godtrogen och kan liksom flumma iväg i vilken teori som helst och lättledd. Och samma med conscientiousness då, noggrannhet, ordentlighet. Drar man ner det i botten så blir man liksom tvångsmässig pedant. Men i toppen så är man ju en stor slarver. Så att för mycket och för lite skämmer ju allt liksom. Ja, det kanske jag menar. Ja, det menar jag. Precis. Tack, du förstod. Och sen finns det ett reglage till. Och det som bestämmer jättemycket och det är IQ. Och där är mer alltid bättre. Jag hamnade i någon debatt med föräldrar med särbegåvade barn som inte höll med mig då. De menar på att särbegåvade barn visst kan ha svårigheter och det är klart de kan. Så IQ skyddar inte mot allting, även om det skyddar till viss del mot det mesta. Men det är inte så att hög IQ egentligen är förknippat med någon risk för något psykiskt problem. Möjligen att ha tråkigt i skolan då. Men jag letade verkligen efter studier som skulle tyda på att IQ över en viss gräns skulle ge någonting, schizofreni eller mani eller bipolär sjukdom eller något. Det enda jag kunde hitta var att det fanns studier som visade att
de barnen som hade de allra bästa betygen hade lite ökad risk än för de som bara hade bra betyg. De som hade dåliga betyg hade jättestor risk för att få massa problem, psykiska problem. Och sen så minskade risken ju bättre betyg du hade. Men hade du allra bäst betyg så vände kurvan upp på slutet. Men det tror inte jag beror på IQ. Det tror jag beror på att de som har mer ångest pluggar det där sista poänget och får femma i allt. Eller vad det heter nu för tiden. A i allt. Så här brukar man rita upp IQ-kurvan då. De flesta av oss befinner oss i mitten. De som befinner sig i salen har väl kanske pluggat lite mer och kanske befinner sig mer åt den blåa rutan. Och kurvan är tänkt att vara symmetrisk, att man har lika många som ligger under som över medel. Och det röda området handlar om då två standarddeviationer ut. Och när man tänker på labbvärden, alltså blodvärde, natrium, kalium, då brukar man ju som normalområde ange plus minus två standarddeviationer. Så att definitionsmässigt så är liksom 2% där och 2% där onormala. Och ibland är de ju friska ändå liksom. Sverige har ju ett enormt material på IQ eftersom IQ-test ingick i den gamla mönstringen. Så det är ju en miljon män kan man liksom stoppa in och testa sina teorier vad man nu vill undersöka. Så alla som mönstrade gjorde IQ-test. Sen vet man inte om alla gjorde sitt bästa på IQ-testet i denna femma. Och då visar det sig då om man delar in i 9 grupper då, men tänker sig en Gauss-kurva då, så de flesta ligger ju 4, 5 och 6 och så ligger det ganska få som 1 och 2, 8, 9. Här är det då plottat mot risken att läggas in på psykiatrisk klinik. Och ni ser att det är ju väldigt starka samband att om man sätter risken för den högsta niondelens, de som hade allra bäst på IQ-testet, om deras risk är 1, så är det alltså ibland mer än 10 gånger större risk att bli inlagd i psykiatrin. Största risken, eller det tydligaste sambandet var liksom för drogmissbruk, alkoholmissbruk, men också för schizofreni, andra psykoser, depression och mani och även för alla andra psykiatriska tillstånd. Så att IQ är otroligt viktigt för risken för att det ska gå dåligt för en i livet eller gå bra för en i livet. Här är risken för självmord. Här har man då normerat efter medel IQ då, femman där i mitten. Och även där så är det ju väldigt slående att ju svagare begåvning eller svagare resultat på mönstringstestet, desto större risk att man tar sitt liv senare. Här är samma sak illustrerat för olyckor, hjärt-kärlsjukdom, om igen då självmorden, och död från alla andra orsaker. De vita staplarna, då har man korrigerat för utbildning och då blir ju sambanden mindre tydliga. Men å andra sidan så är ju liksom utbildningslängd, det är ju nästan en proxy för IQ. Så att här tänker jag att ADHD nog kommer med i bilden och ibland är det som gör att man inte väljer en längre utbildning. Om vi då går till hur man mäter IQ så brukar vi i Sverige oftast använda Wechslers skalor då. Han är en rumänsk född jude som immigrerade med sina föräldrar till USA när han var liten. Så han sysslade med IQ-tester hela livet och de används fortfarande i nya versioner då. VIPSI, VPPSI är det som vi använder innan skolstart, eller psykologerna använder innan skolstart, och WISC är det för grundskolebarnen och WISE för de vuxna. Om man då gör en IQ-test på barn som ju våra psykologer gör i utredningarna och som skolpsykologerna gör ifall man är orolig för att barnet kanske har rätt på särskola, då brukar jag liksom, man gör ju massa olika deltester. Och en del deltester mäter
språklig, verbal funktion. Vissa andra mäter mera öga-handkoordination, pussel, bygga, mental rotation. Fluid är logikfrågor som inte har så mycket med tidigare kunskaper att göra. Arbetsminnet är snabbt kunna ha saker i närminnet, minnas ett telefonnummer till exempel. Eller minnas hur en mening börjar för att förstå meningen när man kommer till slutet. Och snabbhet, det är hur man snabbt kan processa väldigt enkla uppgifter som inte kräver någon större eftertanke. Och sen vägs det här samman till ett samlat IQ-mått då, men man får också en IQ-profil då. Och det är klart, har man ADHD så är det en klassisk profil att just arbetsminnet sviktar, men vi ställer liksom inte diagnosen utifrån IQ-profilen, men ganska ofta är det ändå så att man kan se en sån profil hos dem med mycket ADHD. Och de som har autistiska drag kanske oftare har en starkare på det visuospatiala än på det verbala. Om det har betydelse för att man gör det när man är liten eller stor? Ja, det är förhåll. Alltså om den som testar är duktig och kan liksom avgöra att barnet ändå gjort sitt bästa och barnet var inte på väg att bli sjuk och var inte för hungrigt och var inte störd av andra saker runt omkring. Alltså man ändå, då är det nog så att det är väldigt ovanligt att de ger helt olika svar. Att man testar väldigt lågt vid ett tillfälle och väldigt högt ett annat. Utan det brukar vara rätt så tillförlitligt. Om man ska skriva in någon i särskolan, då måste man ställa diagnosen utvecklingsstörning. Och då ska vi prata om de här två standarddeviationer, de här 2% längst ut. Då ska man dels då testa så svagt eller i närheten av det. Men man ska också ha prestationssvårigheter i verkligheten. Och det skattar ofta psykologen med de här ABAS-formulären då. Både till föräldrar och till pedagoger. Som hur funkar barnet liksom i vardagsinlärning, social funktion med kamrater och familj, praktiska färdigheter, klä på sig, gå på toa, hjälpa till hemma. Och det blir också som en slags funktionskurva då. Med motsvarande 100 som medelvärde och så. Så man ska då ha IQ under 70 och funktion, adaptiv funktion under 70. Då kan man få diagnosen utvecklingsstörning. Men om man har väldigt mycket utvecklingsstörning, säg under 50. Det är ju oftast personer som har något mer allvarligt genetiskt fel eller medicinskt fel. Alltså det är ju barn där vem som helst i regel kan se att den här personen har ett svårt handikapp, kanske multifunktionshandikapp och ser utvecklingsstörd ut. De barnen börjar på träningsskolan. Det är säkert omdöpt nu för tiden, för särskolan har man ju döpt om nyss. Så jag vet inte vad träningsskola heter just nu. Men de barnen är ungefär lika många. Man vet vilka de är, de går redan på habiliteringen, de börjar på träningsskolan och de är kvar i träningsskolan. Och sen går de över för träningsgymnasiet. Medan den lila stapeln, särskolan, den byggs ju på här undan för undan. Så att i årskurs 1 så är det då inte 2% som det borde vara som utvecklingsstörd, utan 1% går på särskolan. Och sen så efterhand så misslyckas man och så börjar folk förstå att man nog kanske har så stora inlärningssvårigheter att man kan få diagnosen utvecklingsstörning. Men även då i årskurs 9 så är det inte uppe i 2-2,5% som det borde. Så om det är bra eller dåligt, jag tror det är dåligt. Att det är barn som missas med lätt utvecklingsstörning. Sen är det klart att det kan ju också vara en del barn där föräldrarna faktiskt har fått diagnosen ställd via en utredning. Men barnet börjar inte i särskolan för att det kräver att föräldrarna säger ja till det. Det är liksom ett erbjudande, man kan aldrig tvinga någon i särskolan. Så det borde vara ungefär 2,5% i särskolan och det är det inte. Sen är det ju en annan sak, det här med att det är mest pojkar i särskolan. 2 av 3 är pojkar.
Jag tror, och många tror, att det beror på att mäns och kvinnors IQ-kurvor visserligen har 100 som medelvärde, men att formen på klockan är lite annorlunda, så att män oftare är extrema. Så då är det klart att då blir det ju fler män i gruppen utvecklingsstörda, och om det är fler män i gruppen väldigt överbegåvade, det är ju en mer känslig fråga att diskutera. Jag skulle tro det, att det är så. Men jag vet inte säkert. Jag frågar om saknats. Är skalan den möjligtvis pedagogiskt överdriven och i verkligheten lite flackare, eller ser den ut så? Jag tror den ser ut ungefär så här. Om det ska bli så att 2 av 3 under 70 ska vara kille. Sen finns det också könsskillnader om man tittar på det Big Five. Så att jag har markerat de tre där kvinnor ligger högre än män då. Kvinnor är förstås då mer agreeable, det kunde vi ana. De är också mer consensuous, och de är mer nevrotiska. Har mycket, mycket oftare problem med nedstämdhet och ångest än vad män har. Så att det finns på gruppnivå väldigt tydliga könsskillnader. Sen, den största skillnaden mellan kvinnor och män beteendemässigt och så, är ju egentligen det är inte vad man kan klara av att göra yrkesmässigt eller inlärningsmässigt, utan det är vad man har lust att göra. Så att en massa tjejer som skulle kunna läsa till ingenjör eller teknisk fysik, de har mer lust att läsa till veterinär eller jurist eller läkare. Och jag har liksom aldrig förstått varför det är ett problem om det är en väldigt stor manlig övervikt på vissa tekniska utbildningar. För det verkar inte vara någon som tycker att det är ett problem att det är 90% tjejer på veterinärhögskola. En av våra söner läser till veterinär, och han är lite minoritet där i den gruppen. Men tillbaka till särskolan. Och då är det den här väldigt skarpa gränsen att man får inte längre gå på särskolan om man inte får diagnosen utvecklingsstörning. Och man får då inte heller tillgång till kommunens hjälp via lagen om stöd och service, och man får inte komma till barnhabiliteringen som tar hand om dels rörelsehinder men också personer med utvecklingsstörning. Och när jag började jobba som skolläkare, då var det okej att skriva in i särskolan barn med autism som också hade svagbegåvning och som inte hade en chans att nå målen i den vanliga läroplanen. De fick lov att gå på särskolan. Och de blev faktiskt då utslängda från särskolan när den nya skollagen kom. Och det var stort uppror i media och en massa artiklar om barn som felaktigt hamnat i särskolan. Och det kanske det var på några ställen möjligen, men särskolan är ju extremt resurskrävande, så att kommunerna har ju inget intresse av att stoppa in barn i särskolan om man kan hitta ett annat alternativ. Men nu måste då alltså barn som inte kan nå målen ändå läsa enligt vanlig läroplan. Och så var det de här som ligger nära gränsen. Man kan kalla det för olika saker. Man kan kalla det för svagbegåvning eller stora inlärningssvårigheter eller svag teoretisk begåvning. Men man menar ungefär samma sak. Alltså, en väldigt stor grupp av barnen och av de vuxna har klart svagare begåvning i att förstå teoretiska resonemang. Jag är ibland förvånad över att Sverige har så hög förvärvsfrekvens som vi har, med en arbetsmarknad som ändå ställer väldigt höga krav på att man ska kunna läsa texter och sådär. För det är ungefär 14% som hamnar inom det som vi kallar för svagbegåvning. Och har du IQ under 85 så har du ganska stora svårigheter att nå godkänt i teoretiska ämnen, och det medför också risk för andra problem i vuxen ålder. Om du är svagbegåvad så
det är risker med skolan, risk att inte platsa på arbetsmarknaden, mycket större risk att hamna i kriminalitet, större risk för psykiatrisk sjukdom och även risk för kroppslig sjukdom och ett kortare liv. Så jag tycker ofta de svårbegåvade som är en sån stor grupp, de som går på särskola och utvecklingsstörning, de finns det bra hjälpsystem för och de är liksom, de letar man ju upp och försöker hjälpa. Men de svagbegåvade är ju ofta okänt. Alltså vi IQ-testar ju inte folk till vardags. Vi IQ-testar bara folk som har problem. Och man måste ha ganska mycket problem för att skolpsykologen ska komma på banan. Så de tycker jag kommer i kläm. Och USA har länge använt IQ-tester, tror jag, ända från första världskriget. Och möjligen var IQ-testerna från början ett sätt att försöka plocka ut begåvningar från arbetarklassen. Alltså folk som skulle funka som officerare. Att man försökte hitta de begåvade människorna som inte hade fått en utbildning och upptäcka de här guldkornen. Men efterhand så märkte man också att de som presterade svagast på testerna var det ingen idé att ta in i armén. De tillförde ingenting. De skapade bara mer bekymmer och risker för andra. Så de flesta vapenslagen i USA har en gräns runt 85. Att testar man under 85 så är man inte välkommen som rekryt. Utom under Vietnamkriget där man gjorde ett undantag. Där hade McNamara, var ju Nixons försvarsminister. Och han hade liksom, det var ju svårt att få folk och trupper till Vietnam. Så då bestämde man sig för att man ska nog med den nya videotekniken och videoutbildningar kunna liksom höja ändå prestationsnivån för de här som ligger neråt 80. Så man skickade då iväg soldater som hade svag begåvning. Och det tog en enda med förskräckelse. Det funkade inte bra och det var mycket, mycket större risk för dem att dö i strid. Några ställen har man gjort IQ-tester på hela populationer. I Skottland så gjorde man 1921 IQ-test på alla som gick i skolan när de var 11 år. Just det året. Och här visar jag överlevnadskurvor då från 11 år och framåt. Mellan den fjärdedelen som hade högst resultat och lägst resultat. Och de andra hamnade förstås mitt emellan. Och det är ju ganska slående att snabbt så är det ju en högre dödlighet i den gruppen som presterar dåligt på IQ-testet. Och här vet vi inte varför. Att jag visar kvinnokurvan, inte manskurvan, är för att manskurvan blir konstig. Därför att de med bra IQ plockades ofta ut som officerare och skickades i kriget. Så de hade till och med då de med bra IQ en högre dödlighet än de med lägre. Så jag hoppas jag övertygat dem er om hur viktigt IQ är för chansen att det ska gå bra för en eller mindre bra för en i livet. Då är det ett problem att Skolverket inte intresserar sig för de svagbegåvade. Däremot så har Skolverket ganska mycket om särskilt begåvade elever. Och det tycker jag är problematiskt. Alltså jag tänker mig att de högt begåvade eleverna, de klarar sig vad man än gör och vilken skola de än går i stort sett. Det kommer gå bra för dem i livet ändå för det mesta. Men de svagbegåvade eleverna, de borde Skolverket ha en större fokus på. Så de enda som har fokus på det har ju varit pedagoger, läkare, psykologer. Då och då så kommer det artikelserier i tidningen som lyfter upp detta. För särskilt de nya betygskriterierna. När jag gick i skolan så var det 1-5. Och då var ju 1-5 betygen tänkta som en klockkurva, en gausskurva. Att de flesta skulle få en 3 och så var det några 2 och 4 och så ganska få 1 och 5 i en sån här klockkurva. Och om man gick på lektionerna och gjorde så gott man kunde så fick man ju 2 eller möjligen 1 om man var urusel. Men man fick ju inte streck om man gick dit och försökte. Men idag så kan ju barnen gå till skolan, svaga barn kan gå till skolan, ha jättebra närvaro och göra sitt bästa
Och så blir man ändå underkänd och får F. Och det tycker jag verkar så totalt demoraliserande. Och jag tror att det kommer ändras, men det är ett bekymmer. Och den förra skolministern var ändå ett litet ljus i mörkret och pratade om det här med inkludering är inte alltid bra. Alltså om man inte klarar undervisningen i storklass och får godkänt och funkar bra så måste det finnas alternativ. Och jag tänker mig att man skulle skapa, i bästa fall ska man skapa någonting mellan särskolan och den vanliga skolan. Hjälpklasser fanns det ju förr då. Så att man inte hamnar i detta att man sitter av lektioner och saker går över huvudet på en. Sen tänkte jag prata lite om vad jag gör som skolläkare. Så jag träffar ju, det är ganska sällan, det handlar ju lite om vaccinfrågor och tillväxtkurvor och pubertetsfrågor och sådär. Och ganska sällan om fysiska sjukdomar. Men däremot så träffar jag väldigt mycket barn som inte trivs i skolan, inte vill gå dit, eller barn som inte kan lära sig fast de försöker, eller barn som inte kan bete sig och uppföra sig. Och de som bråkar mest är ju de som slår sig fram till en utredning snabbast förstås, så är det ju. Snälla barn, pojkar och flickor har ju svårare att få till en utredning även om de behöver. Och det jag tänker som läkare då, att det som vi kan lära skolan och pedagogiken är liksom att tänka diagnostiskt. Ofta så, jag minns, jag såg någon sån här åtgärdsprogram i början och då var det liksom, man skulle beskriva barnets starka sidor och skulle man ha en nulägesbeskrivning och sen så skulle man, och det andra kanske vilka problem som fanns, och sen var det nästa stycke var åtgärd. Men analysen, varför beter sig barnet konstigt? För det är klart att det är ju väldigt skillnad om det beror på att pappa slår en eller mamma är psykotisk hemma eller man är mobbad i skolan eller man har dyslexi eller man har autism eller man är upptagen av tvångstankar. Alltså det är ju ganska olika åtgärder som är rimliga. Så det, jag tänker att vi sköterskor och läkare och psykologer kan ge vården att tänka diagnostiskt. Och jag är ju en lite fyrkantig person. Så jag brukar rita upp fyrkanter för föräldrarna och prata om att vi får liksom systematiskt gå igenom de fyra vanligaste orsakerna till att barn inte har det bra i skolan. Och som ni då anat så är ett IQ då, förstås. Och dyslexi, som ändå kanske men 5% eller kanske mer har dyslexi. I verkligheten, i skolan har ju inte alldeles så många diagnos. Skolan har ju väldigt lätt att prata om läs- och skrivsvårigheter. Men det sitter väldigt långt inne för dem att sätta dyslexistämpel. Och jag tycker inte det är så komplicerat. Om ungen klarar allting muntligt men inte kan skriva själv och inte kan läsa själv. Och visar på andra sätt att man är rätt så smart. Då är det klart att man har dyslexi, vad skulle det annars vara? Så jag tycker ibland att de krånglar till diagnosen. Så min dotter som har dyslexi, hon fick ju inte den diagnosen i skolan så då ställde jag den själv. Hon kan fortfarande stava. Men hon läser bra. Språkstörning är det jag kan minst om. Men de barnen som inte börjar prata på BVC, börjar prata i rätt tid, de har uppmärksammat väldigt snabbt därför att åtminstone i vår kommun har vi gjort så att vid 2,5 år så har ju BVC-sköterskan ett språktest. Och om man faller ut på det så får man en remiss till logopeden och kön till logopeden är ungefär ett år eller ännu mer. Får träffa logopeden. Men eftersom talet är en sån komplex funktion så måste det inte vara språket som inte gör att barn pratar. Det kan vara andra saker. Så av de som inte börjar och som faller ut på språktestet så är det ungefär 50% av dem som har någonting annat än språkstörning eller bara språkstörning. Och någonting annat är ju då förstås lågbegåvning eller till och med utvecklingsstörning. ADHD, autism och andra neuropsykiatriska svårigheter. Hörselnedsättning, hur ofta påverkar det språket?
hur ofta hörselnedsättning påverkar språket. Man måste nog höra, det är rätt sällan tror jag. Man måste höra väldigt, väldigt, väldigt dåligt för att språket ska bli tydligt försenat. Men man tittar ju alltid på hörseln och så, men det är sällan där som skon klämmer faktiskt. Jag måste ha dolt båda öronen förstås. Ja. Nej, men alltså, här är det ändå liksom majoriteten har bekymmer i den första rutan. Med språk eller inlärning generellt. Och sen kan man ju problem i mer än en ruta. Nummer två då är ju ADHD. Eller ADD som ju ibland bara är ADHD fast man inte fullt så hyper. Och sen finns det kanske äkta ADD där man ofta tvärtom är ganska långsam och trög. Och inte alls det här livliga, impulsiva som vi tänker ADHD. Så att jag tänker liksom äkta ADD som personer som... Om en person med ADHD tappar vad han tänkte för att han får ett nytt intryck och så puttar den första tanken ut, eller nästa intryck puttar ut den andra tanken, så ja, det är det mer att koncentrationen bara liksom avdunstar på något sätt. Och ofta så är det en ganska långsam arbetstakt och ja, det är ganska olika med ADHD, men medicinerna kan ändå hjälpa ibland. Men det är ju framförallt det klassiska ADHD som medicinerna funkar som allra bäst. Och först på tredje plats då kommer autism. Och hur många har autism? Ja, kanske en, möjligen 2%. Och så är det den här frågan om överdiagnostik då. Kristoffer Gillberg som är professor i barnpsykiatri som har lärt upp mig. Han menar ju på att det är en våldsam överdiagnostik av autism. Och det kanske han har rätt i. Det finns någon koreansk studie som menar att som kommer över 2% i autismförekomst. I alla de här diagnoserna, så apropå det här med att känna igen sig, så dels är det ju alltid kriteriediagnoser. Man ska ha liksom minst 3 av 5 av dem och minst 3 av 5 av dem. Papp. Och så ska det inte förklaras bättre av någonting annat. Men så ska det också vara att man är funktionshindrad i verkligheten. Så att om man klarar livet utan hjälp så får man väl vara konstig man vill, tänker jag. Så att på något sätt, det här med att man ska stryka sin ADHD-diagnos och göra en stor utredning som vuxen. Jag har liksom aldrig förstått meningen med det. Vi har alltid vetat att en del som alldeles uppenbarligen uppfyller ADHD när de är små, där liksom mognade bort till de i vuxen ålder. Och det är väl inte mer komplicerat att stryka diagnosen än att prata med dem och kanske möjligen deras föräldrar. Och så har de mognat och fixat livet så, och inte är funktionshindrade, nej, men då har de inte ADHD. För det kräver att man är funktionshindrad. Sen kanske en person som hade ADHD som barn aldrig kommer bli någon sävligt trög person. Men det är ju någonting annat. Så att det ska vara ett funktionshinder för att få en diagnos. Och sista rutan är blandad psykiatri då. Ångest är ju en jättevanlig orsak till skolvägran. Depression förekommer även hos ganska små barn. Tvångssyndrom är inte alls ovanligt. Tics är nog mer sällan ett problem i sig själv. Det är väldigt få som ticsar så mycket att ticsen spelar någon liksom jättestor roll för skolgång eller funktion i övrigt. Så. Och förstås kan det vara problem inom flera rutor på en gång då. Och orsaken till att man, jag gärna delar upp det så här, är ju att vilken hjälp man kan ge beror ju väldigt mycket på vilken diagnos man tycker förklarar att barnet inte har det bra i skolan. Jag menar, är det svagbegåvning eller dyslexi, ja, men då är det ju bara pedagogik som kan försöka hjälpa. Men och har man autism så kanske det är en annan sorts pedagogik. Har man några psykiatriska problem så ska man nog hjälpa på ett annat sätt. Och där är kanske inte mediciner så viktigt utan för möjligen för tvång då, ibland. Men ADHD är ju speciellt. För om man har ADHD och det är
en viktig orsak till att man inte funkar så bra i livet och skolan. Då tycker jag att de barnen har rätt till mediciner. Eller rätt att pröva medicin. För att man kan inte veta vilka det funkar på. Ibland är ju ADHD-medicin som ett trollspö. Alltså ungar som inte kunde vara i klassrummet kan plötsligt sitta och jobba i klassrummet. Och de lärarna som har sett det med egna ögon, de blir ibland lite för på och liksom ska liksom få andra föräldrar ut till sina barn och så. För ibland så funkar det otroligt bra. Och att de biverkningar man ser ändå är det värt det hela. Och så bra funkar det inte för alla barn med ADHD. Och ibland, vissa barn med ADHD, där hjälper ingen medicin nå vidare. Eller att biverkningar överväger. Men man kan inte veta det förrän man har prövat. Och då får man ju pröva sig igenom alla medicinerna innan man liksom ger upp, tycker jag. Och då brukar vi alltid börja med det mest beprövade. Ritalin, metylfenidat, funnits i 60 år. Jag tror Ritalin är liksom döpt efter forskarens fru som heter Rita. Som spelade mycket bättre tennis efter hon tog den här medicinen. Jag vet inte om det är sant. Men det är ju en väldigt gammal medicin och man vet effekt och man vet biverkningar väldigt väl. Och de enda barn som jag drar mig för att behandla, ja, dels ska man inte ge dem om man har en sällsynt hjärtsjukdom där liksom pulsstegring eller blodtrycksstegring skulle vara liksom farligt. För puls och blodtryck ökar lite. Och sen ska man inte ge det till någon som har epilepsi som inte står på behandling. Om man har en behandlad epilepsi så går det bra att behandla. Men jag brukar alltid, om de har en hjärtsjukdom eller har epilepsi, så brukar jag ju fråga deras hjärtläkare och epilepsiläkare vad de tycker. Och sen är det väldigt, väldigt magra barn. Där blir det också svårt eftersom ju Ritalin och de andra kopiorna, Medicinet och Concerta och allt vad de heter, de är ju bantningspiller alltså. De har jag använt som bantningspiller. Så att aptiten minskar oftast. Och från början så fanns det bara väldigt kortverkande läkemedel. Man fick liksom ta 3 dostillfällen över dagen för att täcka en skoldag. Det var ju jättebökigt och lärarna skulle vara där och medicinera och sådär. Sen kom det långverkande preparat där man tar liksom en kapsel till frukost. Och så var det över skoldagen och kanske ibland i bästa fall över läxläsningen också. Och då är liksom när effekten är som störst mitt på dagen, då är också biverkan med aptitinsättning som störst. Så det är ofta svårt att få dem att äta ordentligt bamba. Och ofta går de ner lite i vikt, men det är väldigt individuellt. När jag träffar barn som har fetma, då är jag lite desillusionerad över fetmabehandling. Det finns ju ingen bra fetmabehandling. Mer än då efterhand läkemedel och operation. De här liksom andra terapeutiska insatser och peppa och undervisa och så, det ger otroligt magra resultat om man säger så. Så när jag då som doktor ändå måste vara med i obesitasbehandling, då ser jag som min viktigaste uppgift dels att kolla om det finns ärftligt för diabetes och så. Så menar, finns det, är det större problem om det här barnet har en fetma? Och kolla om inte barnet har ADHD också. För dels är ju fetma lite vanligare vid ADHD än om man inte har ADHD. Men har det feta barnet ADHD, då har vi ju plötsligt chans att liksom bota 2 saker med en medicin. Så jag har sparat några fantastiskt fina bantningskurvor som jag har bantat barn som hade kombinationen obesitas och ADHD. Men motsats då, är man mager från början så kan det vara ett stort problem. Nu är det som tur att även om de här medicinerna, Ritalin då, är klassat som narkotika och släkt med amfetamin, kemiskt och så, och effektmässigt, så ger ju inte uppåt tjack något fysiskt beroende. Man blir ju inte liksom, man får ingen abstinens om man håller upp. Så att jag har ju haft jättemånga barn genom åren som verkligen behövt sin medicin men gått ner för mycket i vikt. Och då kan man ju börja med att ta bort medicinen på lördag, söndag och loven och så får de äta upp sig och försöka hålla dem gående på det viset. Om inte metylfenidat, Ritalin eller de här funkar bra så brukar man kan ta nästa
snabbverkande preparat då. Och Alvanse är det vi använder då. Och eller det blir amfetamin i kroppen. Det är en prodrug, ett ämne där man i kroppen så klipps det bort den vita molekylen och så blir det amfetamin och det sker ganska långsamt så det blir liksom ingen kick av det. Och många är mer nöjda med Alvanse om de inte var nöjda med Ritalin och det är lite längre effekt och sådär. Annars är de rätt så lika. Och man behöver inte, effekten kommer ganska direkt när man är uppe i dos. Jag brukar ju börja på kanske ge barnen mindre än halva den dosen jag tror de ska ha. Och så kanske de börjar lördag söndag och ser att de mår okej hemma och så får de gå en vecka i skolan. Och på den låga dosen så märker man kanske ingenting och då har föräldrarna fått instruktion att dubbla dosen nästa lördag söndag och se att de mår bra på den dosen och gå i skolan en vecka. Och så får man kolla upp i telefonen hur det gick då. Om man ska stanna där eller höja eller sänka till någon mellandos eller så. Men effekten kommer liksom en gång när man kommer upp i dos. Så kommer det effekt och biverkningar eller och, ja, ibland bara biverkningar och tyvärr. Men de här kortverkande, snabbverkande medlen är ju lätta att utvärdera i vart fall. Så är man det minsta osäker och en unge som stått på det här läkemedlet, hur mycket nytta gör det? Ta bort det en vecka eller två så ser man ju liksom. Så de är lätta att jobba med på det viset. Sen om de kortverkade inte blev bra, kanske då man fick ner för mycket vikt. Så finns det ett nytt långverkande som inte påverkar vikten alls. Som är släkt med blodtrycksmedicin. Intuniv är vårt nyaste hårdläkemedel. Ingen påverkar peptiden, men å andra sidan då sänker blodtrycket lite så man kan bli ortostatisk och yr. Och man blir väldigt sömnig och trött i början när man doserar upp. Så det är liksom svåranvänt på det viset. Och så har vi ytterligare ett kortverkande som heter atomoxetid som är släkt med antidepressiva mera. En selektiv noradrenalin reupptagshämmare. Som togs fram som en antidepressiv medicin och så var den ganska misslyckad men så av en slump så verkar man den funka på ADHD istället. Atomoxetin. Stratera hette den från början. Men atomoxetin heter ämnet. Och den använder jag en del. Men problemet är att man liksom får... Man doserar upp och sen så kommer effekten... Om Alvanse och Ritalin är som en ljusknapp där liksom effekten är av och på varje dag. Så är ju atomoxetin som en dimmer att även om effekten kommer så småningom så blir det liksom lite. Så det tar kanske fem veckor innan man kan göra en första utvärdering och kanske fem veckor till innan man har maximal effekt. Och är man då osäker på effekten och tar bort medicinen så går det ju ur lika. Så det, på så många veckor hinner det hända många andra saker i barnens liv ibland. Så då blir man ju liksom osäker på var det medicinen eller var det något annat och så. Men det är de fyra läkemedlen som vi har att spela med då. Två kortverkande och två långverkande. Och jag tycker att om barnet har stora problem och ADHD är ett skäl till detta. Även om man har en annan diagnos. Om man har ADHD och svagbegåvning, ADHD och autism. Så är det ändå värt att pröva behandla ADHD. För det finns ändå... rätt så bra ADHD-studier som visar att när medicin hjälper så hjälper det så mycket mer än alla andra insatser man kan göra. Den enda stora studie som har gjorts var ju en amerikansk då, där man liksom plockade in ungar, kostar hur mycket pengar som helst då, plockade in barn och stoppade dem liksom i ett antal grupper. En grupp fick bara medicin och ingenting annat, ingen annan hjälp. Och en grupp fick all möjlig föräldrautbildning och coachning och lärarna coachades och barnet fick peppning och samtal. Så mycket liksom icke-läkemedel, icke-farmakologisk behandling man kunde tänka sig. Och så var den tredje gruppen som fick både och. Och både och-gruppen gick det ju bäst för, såklart. Men bara medicingruppen kom inte långt efter. Så tolkningen är att just för ADHD så är läkemedel värt att pröva. Så att jag tycker att alla barn med ADHD
som har problem av det, och annars ska de inte utredas, har rätt att testa mediciner. Så, och autism, så finns det ingen medicin än. Det prövas olika saker. Det har prövats oxytocin, det här liksom bondinghormonet som frisätts när man ammar och så, va? Men som det brukar vara då, det kommer några pilotstudier som är jättepositiva, och sen när man gör lite större riktiga studier så försvinner det ut då. Och just nu tror jag att de här i Göteborg har prövat en gammaldags vätskedrivande medicin mot autism, vars namn jag just nu har glömt, som inte längre används som vätskedrivande. Det finns en teoretisk anledning till varför det skulle kunna hjälpa och så, men jag har haft någon patient som varit med i den studien. Sen, av de läkemedel som jag använder då, på mitt jobb då, till skolbarn, ADHD-läkemedel som ni förstår då, är ju rätt så många som har. Och sen är det, många barn har insomningsproblem, många barn med ADHD, autism har insomningsproblem speciellt. Och hjälper ingenting annat, liksom sömnråd och så, så verkar melatonin vara en väldigt ofarlig medicin, och Läkemedelsverket har liksom släppt på reglerna. I många länder säljs melatonin över disk utan recept. Och nu har vi till och med i Sverige släppt, va? Man kan köpa lite melatonin utan recept, tror jag. Ja. Och verkar ju inte ge biverkningar, vad det verkar, som vi har märkt. Så får man hoppas att det stämmer, om vi nu ger ungarna melatonin år efter år efter år. Men det är en del som upplever att de har stor hjälp för dem. Och sen antidepressiva använder jag en del, men kanske oftare mot tvångssyndrom än mot depression. Om man har ADHD eller autism, så har man rätt så små möjligheter att tillgodogöra sig KBT, i varje fall när man är liten. Om man då har så mycket tvång att påverka ens liv, då tycker jag att man med gott samvete kan testa antidepressiva, även till rätt så små barn. Och medicinen är ändå godkänd från 6 års ålder, faktiskt. Så att antidepressiva är egentligen ganska konstig medicin, för den hjälper mot många olika saker. Alltså den hjälper mot depression då, åtminstone till viss del. Just för ungdomar så är det svårt att visa att depressionsmedicin, i studier är det svårt att visa att depressionsmedicin har någon effekt. Men det är förmodligen därför att samtalsbehandling hjälper så himla bra på unga människors depressioner, att det är svårt att visa att medicin ger en tilläggseffekt, och man kan inte göra en studie där man inte ger psykologisk hjälp samtidigt. Men tvång kan man nästan lova att man kan ta ner tvången en bit med medicinerna med antidepressiva, och även andra ångestsjukdomar, separationsångest eller paniksyndrom och så, och PMS. Så det är ju väldigt konstigt egentligen, medicinen hjälper mot flera olika saker inom psykiatrin. Och är ju rätt så snäll ändå. Alltså jag tycker ju att de flesta barn har noll biverkningar av antidepressiva. Men man får ju säga att man kan ju få lite mer ångest just när man startar och doserar upp och sådär. Men det är inte vanligt. Så de tre medicinerna använder jag. Jag använder inte psykosmedicin. Det tycker jag att det är liksom överkurs. Så det får ju vara BUP då. Och psykosmedicin används ju på aggressiva barn, små doser. Men där har vi ju helt andra biverkningar med metabolt syndrom och sådär. Tråkiga biverkningar. Nu tror jag att jag har slut på bilder. Ja, där är jag. Jag har med en sista bild. Tre boktips tänkte jag lämna er med. Tre böcker som betytt mycket för mig. Richard Dawkins, det är en väldigt gammal bok. The Selfish Gene. Men om man inte har läst den, så kanske man inte har förstått hur evolutionen funkar. En kropp är ju bara genernas sätt att flytta sig mellan generationerna.
Sen Judith Rich-Harris är en psykolog som jag tror lever längre. Hon har skrivit en väldigt bra bok som föräldrar behöver läsa för att bli lite lugnare. Myten om föräldrars makt. Och Steven Pinker har skrivit massa böcker. Den här då är ett oskrivet blad om att vi inte föds som oskrivna blad. Så alla tre är väldigt läsvärda. Så, tack för mig.